Hej och god morgon! Eller klockan är 11:30. Och jag tror ni har fått sett något klipp när vi sitter och äter lite frukost. Och jag har även gått med i Viktväktarna igår. Men jag börjar liksom på riktigt idag. Så jag är jättetaggad och jag... I'm gonna do this! Och jag tror ändå att jag kommer försöka filma liksom min resa till min målvikt, så att ja, men det kommer ju såklart dröja ett bra tag innan jag ens är i min målvikt, så att ja, men om det är någonting som ni är intresserade av att titta på så får ni gärna kommentera här så kan jag dela med mig av det, men då blir det ju på min main channel liksom. Men i alla fall så tänkte jag åka iväg och kolla på min guddotter när hon rider idag. För att hon har velat att jag ska komma och besöka henne och titta på henne när hon rider hur länge som helst. Så idag tänkte jag att jag skulle göra det. Nu ser jag sen och håller precis som en sån här jailbird. Man är ju som en fång. Man är ju inte nära också. Alltså det är riktig vår nu. Alltså nu känns det verkligen i luften. Man blir så himla glad, vet. När man måste liksom veva ner alla rutor. Och... I just love this. Ja, nu jag har alldeles för tjocka kläder på mig också, märker jag. But who cares? Svettas bort lite kalorier. I'm all for that. I alla fall så är jag och Walter nu på väg till mina föräldrar. Good day. Nu var det ett bra tag sedan som jag filmade. Jag är hos mina föräldrar nu. Yeah, don't mind this mess. Vi håller på och packar kartonger som ska åka till Filippinerna. Så allt detta är vad som ska in i de här kartongerna. Så att don't judge och don't be scared. Vi gör sånt här, vi brukar skicka typ 3-4 kartonger per år. Så att, ja. Hur som helst så gjorde vi våfflor innan idag. Jag åt faktiskt inga för att jag var inte jättesugen på det. Så att, nej. Men jag gjorde det i alla fall, viktväckta våfflor. De var inte så omtyckta kan vi säga. Så jag fick göra sådana här frasvåfflor från Ekströms. Jag fick göra en sån blandning också. Och göra våfflor på det. Jag ska inte sitta här så länge till. Jag håller på att ladda min kamera. Så det är därför jag inte heller har filmat. Och att jag då behöver liksom få kameran laddad. För att jag ska kunna fortsätta filma idag. Men klockan är nu 5. Så den är rätt sent ändå. Jag har inte gjort så mycket. Jag bara sitter och tittar på massa... YouTube-filmer och jag har även fixat med min pedagogiska planering lite grann. Bara lagt upp liksom hur jag vill göra. Och sen har jag även sen har jag även pillat lite med mitt CV. Och jag är snart klar med den. Så att jag kan börja söka lite jobb, men ja. Annars så gör jag inte så mycket mer. Jag har lilla bebisen här bak. Bakom mig. Han ligger och vilar. Ja. That's pretty much it. Jag kommer nog inte göra så mycket mer ikväll. Jag tänker nog inte avsluta vloggen riktigt ännu. Men jag tänkte i alla fall bara passa på att säga att det kommer inte hända så mycket mer idag. Imorgon kommer jag dock åka till Ullared. Så det ska ni också få följa med på. Jag vet inte hur mycket jag filmar på vägen upp till Ullared. För att jag har mamma, pappa, moster och de 2 hundarna i bilen. Så att det kan bli ganska mycket. Plus att jag vet inte om de vill synas på YouTube. I alla fall inte pappa, vet jag i alla fall. Så att, nej. Men när vi har lämnat av pappa och hundarna, då kanske jag kan filma någon snutt. Alltså filma en såklart lite inne på Ullared. Och så får jag göra någon Ullareds hall, tror jag. Efter det.
Men ja. För det ska bli kul den här gången att åka till Ullared faktiskt. För att jag ska handla massa till mitt hus. Så det ska bli kul. Kanske inte jätteroligt för er att kolla på. Om jag skulle liksom gå loss på trädgårdsverktyg och sånt. Det kanske inte är jättekul för er. Jag ska kolla lite mer på YouTube här och sen så ska jag åka hem. Så vi ses väl antagligen när jag är hemma igen. Nu är jag tillbaka i min lägenhet. In the dark. In the mess. Ständiga mess. Och ja, jag är ganska seg faktiskt. Jag känner att jag bara orkar inte idag. Jag kom in här och så luktade det lite i princip ovädrat. Så jag tänkte att jag skulle tända på en rökelse. Och jag brukar tända på de här från Indiska. Och detta är då i doften vanilj. Och de här funkar väl rätt bra. Ibland får de så här lite för rökig doft. Men jag tycker ändå att det är okej. 40 stycken så här sticks får man. Så det är quite a few. Och de ser ut så typ. Jättetunna, smala. Och sen så doftar de vanilj jättegott. Och sen så kan man vara lite extra fin och köpa en sån här hållare som man sticker ner dem i. Jag brukar bara sticka ner dem i den här döda plantan. Så. Så plockar krukan upp askan. Alltså fångar upp den så att slipper man behöva rengöra hela tiden. Nu. Ja. Och sen när jag har stuckit ner den där så tänds ju inte den av sig själv. Utan tar vi fram tändaren. Och sen så tänder vi på här. Oj. Så ser ni. Och sen så när den har... Så... försvinner lågan. Och sen så bara pyser den så. Och jag tror att den brinner i ungefär 2 timmar. Och den alltså tar verkligen upp ett helt rum. Alltså tar upp hela mitt vardagsrum och kök. Så att jag hade nog kunnat ha den till ett ännu större utrymme. För att det blir en ganska koncentrerad doft. Bara här liksom. Sen har jag då varit på ICA Maxi. My second home. Och handlat lite. Och nu ställer jag er här. Och då har jag handlat Pringles på begäran. Lösgodis på begäran. Choklad på begäran. Bearnaisesås. Och en Ramlösa till mig imorgon när vi åker bil. Okej, här har vi då allt godis. Förlåt om jag frestar er. Jag frestar mig själv. Jag tänkte visa en favorit of mine. Och det är de här. Jag vet inte vilken sten jag har legat under innan jag upptäckte dessa. De här är svingoda. Svingoda. Testa dem om ni inte har testat dem. Det är liksom choklad och så är det liksom jordnötskräm inuti. Så liksom det är en... Det är liksom ett skal av choklad typ. Och sen så när man biter igenom så är där jordnötskräm i. Och det är så sjukt gott. De här är toppen. Absolut lysmjölk. En av mina favoriter. Men lite tråkig så. Så här var det. Nej. Där. Här var någon ny grej. Hasselnötsklump. Den ska bli jättetrevlig att testa tänkte jag. Det här är också en av mina favoriter. Så här vattenmelon tror jag den smakar. Sen tror jag inte att det finns så mycket mer kul. De här är också jättegoda. Men de brukar vara lite större. Och jag hittade dem i såna här mindre format. Det tyckte jag var lite trevligt. De här också. Ja, det var då min godisskål. Hoppas att ni tyckte den var rolig att titta i. Och förlåt igen om jag frestar någon av er. Jag försöker leta här ifall jag kan hitta någonting trevligt. Men allting bara faller ur. Så att vi... lägger den åt sidan och sen tar vi ut laxen. För då tänkte vi äta lax med potatisgratäng. Så en stycke lax.
vad det nu kan tänkas vara. Nu tänkte jag bara relaxa lite. Slå på tvn och bara liksom vänta på ett laxbit Martinet. Sen ska jag börja laga mat. Men jag tänkte i alla fall att jag avslutar vloggen här för idag. Och imorgon, ja då beger vi oss till Ullared allesammans. Så att, prepare. Ja, jag hoppas att ni tyckte det här var en rolig vlogg att kolla på. Ni får jättegärna likea de här videorna ifall det är så att ni gillar vloggar. Det gör ju också att jag får reda på ifall ni tycker att jag ska fortsätta med vlogga eller inte. Så ja, hejdå, godnatt!